2, 1. Kör 60, höger 6, 350. Alltså 350, sen vänster 5, 60. Här framme? Ja. Alltså vänster 5, 60, sen lyft 60. Och höger 5 öppnar och nyper till vänster 3 plus, nyper. Alltså höger 5 öppnar och nyper till vänster 3 plus, nyper. Det är bra. Höger 5 minus, över krön, öppnar 80. Vänster 6 till höger 2, över krön bakom hus. Alltså höger 2 bakom hus, ner. Alltså ner, vänster 4, en varning dro till vänster 5, över krön 60. Höger 5 minus, över krön 80. Höger 5 över krön, öppnar och nyper över krön, och vänster 3 plus smalt, vänster 3 plus smalt, nyper, nyper 40, höger 2 plus till vänster 3 lång, vänster 3 lång över krön, öppnar och nyper något, alltså nyper något, till höger 2, höger 3 plus, varning, nyper 2 minus, höger 2 plus här, höger 3 plus, nyper, nyper 2 minus, nyper 2 minus, sten inner, öppnar över lyft 50, höger 4 plus till vänster 3 minus, till höger 6 60, vänster 4 50, vänster 5 varning, höger 2, varning, höger 2, sten inner 50, vänster 3 plus över krön i höger 6 60, höger 5 över krön 80, höger 6 över lyft till bro, höger 6 över lyft till bro och höger 6 upp 80, sen höger 3 minus över krön, höger 3 minus över krön till vänster 5 över krön och höger 4 minus och vänster 4 plus och höger 4 förbi lada. Höger 4 förbi lada, till vänster 4 plus, öppnar och nyper över krön, lång krön, lång och krön. Ja. Vänster 5 minus 60. Vänster 5 är. Vänster 5 minus. Sen vänster 6, krön 60, höger 4 plus, till vänster 6 asfalt. Alltså höger 4 plus, till vänster 6 asfalt. Varning lyft till höger 4 minus. Varning lyft till höger 4 minus. Dubbelvarning till vänster 2 minus smalt. Till vänster 2 minus, vänster 2 minus smalt 80. Sten höger 4 Kings 300. Ja. Sten höger 4 Kings 300. Höger 5 minus varning 80 höger 1. Höger 5 minus varning 80 höger 1 i vägskäl på grus. Alltså höger 1 på grus 200. Höger 1, ja, på grus. 200. Höger 4 plus 150. Vänster 4 plus över litet krön 150. Vänster 4 sten inner till litet krön 250. Sten inner här. Ja. 250. Höger 5 minus över krön till vänster 5 150. Höger 5 minus först över krön till vänster 5, till vänster 5 150. Vänster 6 över litet krön 250 och höger 4 minus krön varning nyper 2 plus. Här. Ja, höger 4 minus över krön nyper 2 plus. Krön omgående vänster 3 varning smal. Omgående vänster 3, varning smalt, 150. Bra, håll i. Höger 4 öppnar över krön till vänster 6, 60. Vänster 2 plus, nyper minus över krön till höger 1. Till höger 1, till höger 1 i vägskäl. Till öppen höger 1. Till öppen höger 1 här. Ja. Vänster 2 till höger 4 minus. Till öppen vänster 1 plus nyper, öppen vänster 1 plus nyper, nyper, 120, nyper, nyper, okay. 120, höger 4, 120, höger 4, 120, och höger 5 minus 80, sen höger 4, nyper 3 minus,
Höger har nype 3 minus över krön. Nype 3 minus över krön 50. Höger 5, vänster 2 trångt. Alltså höger 5, vänster 2 trångt 80. Vänster 2 trångt 80. Vänster 4 lång till krön. Höger 4 nyper sten inner. Alltså höger 4 nyper sten inner 60. Höger 4 nyper sten inner. Krön 60, höger 4 minus. Varning sten inner. Ja. Vänster 5 60. Höger 5 över krön. Vänta lite nu. Ja. Ja, så höger 5 över krön 80. Höger 4 40 och sen öppen vänster 1. Där jävlar. Ja, helvete. Öppen vänster 1 där framme. Öppen vänster 1 i vägskäl 50. Öppen vänster 1. Lägg in honom bara. Krön 80 och H0 högre vägskäl. H0 högre vägskäl. Till vänster 5, 250. Ge på honom bara. Vänster 5 här, 250. Sen vänster 5 minus sten inner 100. Vänster 5 här. Japp, 5 minus sten inner 100. Sen har du vänster 6 till höger 4 nyper. Eller till höger 4. Varningssten inner krön. Varningssten inner krön 30. Vänster 4 höger 3 minus 100. Höger 3 minus 100. Höger 5 150 här. Vänster 4 plus över krön 50. Vänster 5 minus 50. Och höger 4 plus 120. Höger 4 plus 120 där. Höger 6 80. Ja. Höger 6 80. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Vänster 2 plus. Och höger 2 plus. Men att det är de stoppar nu. Ja. Höger 2 plus. Och vänster 2 plus. Ja, H0 vänster, bra. 150. Ja. Vänster 6, 200. Och lite krön 80. Och varning vänster 3 plus över krön 40. Vänster 3 plus över krön 40 och H0 höger sen. Vänster 3 plus över krön 40 och H0 höger. H0 höger. H0 höger till vänster 3 till öppen vänster 1. Men vink den då. Till uppe vänster 1 i vägskäl, varningssten ytter. 100. Höger 2 minus i vänster 5 100. I vänster 5 100. Vänster 3 minus över krön halvlång 80. Vad sa du? Vänster 3 minus över krön halvlång 80. Höger 5 60. Och vänster 4 plus 100. Dubbelvarning vänster 6 över krön förbi lada. Nyper 3 minus mellan träd. Alltså, nyper 3 minus mellan träd 40 och höger 2 plus 80. Höger 2 plus 80. Nyper här först och sen har du höger 2 plus 80. Höger 5, vänster 6. Höger 6 har vi lite krön. Kings 200. Sen efter Kings. Sen vänster 4, 60. Vänster 4, 60 efter Kings. Vänster 4, 60. Jag flyttar på det då. Höger 5 minus och lite krön 120. Sen öppen vänster 1. 120, öppen vänster 1. Öppen vänster 1. I vägskäl på asfalt 80. Vänster 5 plus lång till höger 4 plus 60. Till höger 4 plus 60. Och höger 5 till vänster 3 plus. Till vänster 3 plus. Höger 5 till vänster 3 plus. Och höger 3 minus 250. Vänster 4 minus 60. Höger 4 halv lång. Ja. Höger 4 halv lång till höger 5. Vänster 6 över lite krön. Alltså höger 4 halv lång här till höger 5. Vänster 6 över lite krön. Till vänster 5 nyper. Vänster 5 nyper. Höger 6 120. Och höger 4 minus 50. Och vänster 2 i vägskäl grus. Alltså höger 4 minus 50. Och vänster 2 i vägskäl grus. Här. Ja. Eller? Nej, det är samma jävla ställe igen. Vänster 2 minus vägskäl grus. 200. Vänster 2 här. Fan. Ja, bra. Öppen höger 1 i vägskäl 300. Öppen höger 1 i vägskäl 300.
Litet krön till höger 5 plus krön 200. Litet krön till höger 5 plus krön 200. Och vänster 1 i vägskäl. Krön 200, vänster 1 i vägskäl. Det är framme. Vänster 1 i vägskäl. 250. Bra. Höger 4 plus nyper 3 mellan lador. Varning 30, vänster 2 sten in här. Alltså höger 4 nyper 3 mellan lador. Varning 30, vänster 2 sten in här. 100. Vänster 2 här. 100. Håll i. Höger 4, varning 30, vänster 2 plus över krön sten in här. Vänster 2 plus över krön sten in här. Halvlång 60. Höger 4 minus smal. Höger 4 minus smalt. Vänster 6, 350. Vänster 5 minus öppnar förbi lada. Vad sa du? Vänster 5 minus öppnar förbi lada. Varning, varning nyper 2 plus. Nyper 2 plus. Nyper 2 plus. Förbi vägskäl till höger 3. Ja, till höger 3 plus 60. Vänster 6 över krön 60. Krön höger 5 80. Höger 4 halvlång 50. Och vänster 4 minus varning 40 öppen höger 1. Vänster 4 minus varning öppen höger 1 i vägskäl. Öppen höger 1 i vägskäl, öppen höger 1. 80. Varning höger 3 över lyft, vänster 3 minus. Alltså höger 3 över lyft, vänster 3 minus, den inner till höger 4 50. Höger 4 50. Vänster höger 4 plus, vänster 4 plus nyper något. Alltså vänster 4 plus nyper något och höger 4 till vänster 3 nyper 2 minus. Vänster nyper 2 minus i höger 5. Nyper 2 minus i höger 5 till vänster 6. Till höger 5 minus över krön 50. Krön 40, vänster 4 plus nyper 3 över krön. Nyper 3 över krön. Nyper 3 över krön. Till höger 2. Lång vänster 4 över krön 40. Vänster 3 minus över krön 80. Höger 5 minus öppnar till varning. Vänster 6 över krön 20. Höger 4 minus halvlång 80. Och höger 4 plus till vänster. Oj, oj. Ja, till vänster 3. Ja, höger 4 plus till vänster 3. Ja, vänster 3 minus. Vänster 3 minus till krön höger 5 till höger 3 smalt, höger 3 smalt, höger 3 smalt. 50 och höger 2 plus nyper. Och ja, höger 2 plus nyper. Till vänster 4 öppnar över krön och nyper något trångt 60. Nyper något trångt 60 över krön. Varning höger 2, höger 2, höger 2, höger 2. Nyper. Nyper vänster 2 minus sten inner. Höger 2 över krön 80. Vänster 3 nyper något över krön 50. Och så varning sen höger 2 minus omgående vänster 2 minus. Ja, sen höger 2 minus. Ja. Eller, ja, och omgående vänster 2 minus. En till mål. 60. Vänster 6 över krön höger 2 plus. Nej, fy fan. Höger 2 plus nu. Fan alltså. Jävla piss. Nästan tog jag en hand nu. Ja. Att han inte flyttar på sig då. Jävla vad tret. Jag blir så förbannad. Helvetes fan. Ja, det är, ja. Han kunde stanna flera gånger om. Ja, skitsamma.